Okej, dags att börja. Innan jag kommer till dagens lärmål så bara en liten administrativ påminnelse att det finns som vanligt studentrepresentanter. I det här fallet så finns det dessa fem. Jag vet inte om ni finns här, för jag vet inte vilka ni är än. I så fall kan ni räcka upp handen så att jag vet vilka ni är i alla fall. Okej, vi har en grupp där. Kluster, fyra av fem. Så det är väl fem som inte... Ja, okej, i alla fall. Det finns studentrepresentanter, ni kanske kan komma förbi på rasten så kan vi hitta ett datum för ett sådana här mittkursmöte. Och övriga, bra att veta om det är något speciellt som ni inte vill prata med mig direkt om så kan ni prata med dem och så kan vi ta upp det på kursutvärderingsmöte. Lärmål för den här föreläsningen. Så först tänkte jag prata lite grann om ekvationslösningar och talsystem. Och sen active reading, alltså att verkligen bena ut en specifikation, i det här fallet en matematiktext som försöker definiera vad komplexa tal är. Och det är alltid en tentafråga som handlar lite om att bena ut någon matematiktext, så att det är relevant där. Och resultatet där blir ju implementation av komplexa tal, så då kör vi lite exempel på med live coding på slutet också. Och där genom får man lite exempel på datatyper och new types och sådana saker i Haskell. Och som vanligt så försöker vi hålla det så här syntax och semantik. Och vi kommer att berätta en. Ja, eval här är inte bara kurs evaluation utan också en funktion från syntax till semantik. Ett par saker angående annan administration, schedule clash står det där, följer man den så är det så alltså 34 tror jag av 47 studenter på kursen går D2 och det finns en obligatorisk kurs som är föreläsning som har av någon anledning flyttats från förmiddagar till eftermiddagar utan att någon har upptäckt detta, så att den krockar på den tiden som var planerad för övningar på torsdagar 15-17 krockar i princip varje vecka. Och det är inget bra om tre fjärdedelar av kursen inte kan vara med. Så därför är de flyttade. Just nu, det här var typ, jag fick bekräftelse 11 av 15 eller något som var liknande på förändringen. Så, men det finns nu time edit. Det är flyttat, den här veckan är det flyttat till fredag 13-15. Det gäller de flesta veckorna. Men ni får ta en titt där i schemat. Jag måste också ta en noggrann titt eftersom saker har flyttat så måste jag se till att inte krocka med mina andra möten. Men det är bra att tänka på. I det här konkreta fallet just nu, just den här veckan, så innebär det ju också då att ni har 22 timmar mer på er att lämna in bonusuppgifterna. Istället för 3 idag så är det 1 imorgon som är deadline. Och om man tittar på om man tittar på den övningen, assignments, bara som, för det var några frågor om det. Hur gör man rent praktiskt? Ja, man lämnar in här. Submit någonstans. Ja just det, nu är jag som lärare så jag kan inte göra submit. Men jag kan ladda ner era lösningar istället. Men i alla fall, man kan ladda upp en fil. Det kan vara en Haskell-fil eller en textfil. Eller en PDF om man nu vill det. Med lösningar på valfritt val av 2 av dessa 4 övningar. Och instruktionerna för vad det innebär finns på första kurshemsidan. Om man går ner en bit här så kommer man till Weekly Exercises, det här avsnittet. Där det står då det här att man ska lämna in innan övningen och sen ska man vara tillgänglig för att kunna presentera för en handledare sin lösning. Och det blir, säg att 20 har lämnat in och vi hinner kolla 10 personer så får alla 20 godkänt, om man nu inte blir tagen för att kontrollera och det visar sig att man har ingen aning om vad man har gjort, för då är det lite konstigt. Man kan inte lämna in blankt bara utan, så att, men i alla fall, vi har inte tid där att kolla alla utan det är det beroende på hur många som lämnar in då. Det är en, ska säga, randomiserad kontroll av bonusuppgifterna. Några frågor på det? Okej, då är vi tillbaka på det som är
det här talsystemen, och jag kommer inte behöva använda projektorn här. Jag kan faktiskt till och med göra så på en stund. Och det finns ett blad med ett papper som jag lämnat ut med två sidor på. Den ena sidan handlar om detta och den andra sidan handlar om komplexa tal. Om det är några som inte har detta papper, då ligger det några till här. Så. Och det här är lite grann av en historisk bakgrund också på något sätt. I början, om man börjar tänka på talsystem och räkna och sånt, så är det ganska naturligt att räkna antal. Det finns en bok, det finns två stolar, det finns fem barn, det finns och så vidare. Så antal naturliga tal, ett och uppåt på något sätt, det är grunden som fanns. Sen nollan är väldigt praktisk att ha också, som man la till den ganska tidigt. Så det vi kallar för naturliga tal, semantiken av det är 0, 1, 2, ja, och så vidare. Alla icke-negativa heltal. Och om man då tänker sig att man vill lösa lite ekvationer, så kan man ju ha ekvationer som x plus 3 är lika med 5. Avancerat. Vi tänker och så kommer man fram till att det betyder att x är lika med 2. Och så byter man plats på de här. Vad händer då? Ja, då beror det på liksom vad man menar med x. Och det här är en av grundtankarna med den här kursen. Man måste vara tydlig med typer. Så om man här säger att x är ett tal i n och x plus 5 ska vara lika med 3, och då finns det ingen lösning. Det är liksom, ja, får ej. Och sen är det uppenbart att det är väldigt ofta i praktiskt att kunna lösa sådana ekvationer. Men om man undrar att det var 3 plusgrader i morse och det var 5 grader varmare än igår. Det är varmt varje år. Då är det liksom 2 minusgrader. Men då måste man hitta på ett nytt talsystem, ett ny mängd. Och då brukar man ju gå till, kallar det för heltalen. Så alla heltal. Det är ju intressant om man tänker efter här då att det enda vi har gjort egentligen är att vi har hittat på ett litet tecken, en symbol, ett litet streck i mitten av, och så har vi satt den före, och så betyder det någonting annat. Utom ibland, om man sätter minus framför nollan, så betyder det inget annat. Så att semantiskt, alltså syntaxen för de här talen, ja, vi har utökat med ett tecken, vilket är minustecknet. Och semantiken är att ja, okej, det ska bli under noll. Det ska vara lösningar till sådana här slags ekvationer om det är tal längre ner. Och ett sätt att representera det i en dator eller något system är att representera det som ett par istället. Så att vi kan säga att lösningen till den här ekvationen, om vi nu går till x är i z. Vi vet att det ska bli minus 2. Men man skulle kunna representera minus 2 som 5, det var 3, 5. Och varför tar jag det som exempel här? Jo, för det är det man gör i rationella tal. Så vi behöver, här kanske vi ska ha några speciella parenteser, så att vi har sådana här parenteser eller något liknande. Så menar vi, det är ett sådant tal som är lösningen på ekvationen x plus den här är lika med den där. Så om vi inte har redan klart för oss hur vi ska ha notation för det, så skulle man kunna representera det som ett par där båda de här komponenterna är i n. Den här strukturen, att gå från att ha ett värde till att ha ett par av värden för att kunna utöka talsystemet, är vanligt förekommande. Men nu kan vi ju tänka oss en ekvation som man inte kan lösa här. Det kan ju vara då 2 gånger y
är lika med 3. Om y måste vara i z så har vi ingen lösning. Jag vet inte om det är naturligt att ha det eller det är en delmängd där. Så då behöver vi hitta på något nytt slags talsystem. Och det som man traditionellt skulle säga här är, ja men vadå, y är ju lika med 3 delat med 2. Och här, det här är ungefär samma sak som det vi gjorde här. Alltså om jag säger att lösningen på den här ekvationen är någon slags klamrar och så en 3 och en 5. Här har vi hittat på samma sak, vi har satt ett streck här så att en 3 och en 2. Vi har egentligen representerat det här som ett par av två tal som vi hade i ekvationen 3 och 2. Så samma typ av konstruktion används igen för att gå från z till de rationella talen q. Ja, jag kommer inte skriva ut den. Vissa är lite svårare att skriva ut i en bättre ordning, de rationella talen. Men man, ett sätt att beskriva dem är ju då som vi ser där. M delat med n där m är ett heltal och n är vad? Ett förslag. Naturligt. Ja, det är i alla fall ungefär naturligt, men det är inte så bra att det var noll. Så att vi kan kalla det för. Jag har inte en standardnotation här för en större än noll. Positiva tal i alla fall. Så vi kan liksom, det här tänker man ju på som ett vråk. Man tänker på det som, om det står 3/2 så tänker man på det som 1/2. Men egentligen notationsmässigt så är det bara två tal med ett streck emellan. Det är ett par. Det är inte riktigt bara ett par, för det är ett par med vissa regler. För även om vi gör den här begränsningen och kräver att n måste vara 1 och uppåt, så har vi fortfarande olika värden i den här mängden, olika par i den här mängden som har samma semantik. Så vi exempelvis menar vi samma sak med 3/2, 6/4, 10/5 och så vidare. För om man väljer att representera rationella tal som par, då måste man någonstans också bestämma sig för hur vi testar likhet. Antingen bestämmer vi oss för att vi alltid reducerar bråken, så att alla de här måste gå ner tills de hamnar på en irreducibel form, så att det inte finns några gemensamma faktorer. Eller så måste vi när vi testar likhet vara beredda på att de kan ha olika gemensamma faktorer. Faktum är det kan vara en smidig eller en bra övning. Om man inte gör den här reduktionen, man verkligen har den här definitionen av rationella tal och vill definiera likhet. Alltså när är A delat med B lika med C delat med D? När gäller detta? Om man vill implementera funktionen som tar två komplexa tal i meningen sådana här par och vill avgöra om de är lika. Ja. 10/5 eller något lika. Sorry, jag var för snabb där. 15. Nej. 10. Jag skulle multiplicera med 5. Då skulle det bli 15/10. Sorry. Det är bra om matematiken blir rätt också. Nej, helt klart. Det finns många tal som är lika, men inte de två. Om man vill testa det här, vi kan kolla om det fallet faller ut här. Om man vill testa att två bråk är lika. Om man säger att vi inte har division. Vi vet inte hur man dividerar tal. Vi har ett bråk som är A delat med B på något sätt. Paret AB. Och vi har ett annat tal som är C och D. Hur kan vi testa om de här bråken representerar samma tal? Ja. Det kan kolla att du kan multiplicera en av dem.
Ja, om vi förlänger båda sidorna, om vi multiplicerar det här, det vet jag i alla fall att det är tänkt att det här ska vara lösning på en ekvation så att c gånger någonting ska vara lika med d. Så att om vi multiplicerar med d, ska jag skriva så här, multiplicera med d och b, då får vi istället a d ska vara lika med C, B. Och det här kan vi räkna ut utan att veta någonting om division. Det här är en multiplikation av heltal, det här är en multiplikation av heltal, och testa likhet på heltal får vi anse vara någorlunda enkelt. Så att man kan alltså implementera bråk som par ej reducerade naturliga tal om man också implementerar likhet som det här. Så i det här fallet, 10 gånger 3 blir 30, 2 gånger 15 blir 30, om de är lika. Men det stod det däremot, vad var det, det stod det 10 femtedelar. 3 gånger 5 är 15, 2 gånger 10 är 20. Så det funkar inte. Så att vi har en möjlighet att definiera likhet på par. Och det, nu vet jag att man är van att se ett bråk som verkligen ett värde. Men jag försöker få mig att tänka ut out of box här och tänka sig som att det är bara en notation för ett par av tal. Och vi har sett nu konstruktionen. Man går från n till z, man går från z till q. Problemet i båda fallen var att vissa ekvationer inte hade en lösning. Kan ni ge något exempel på en ekvation som inte har en lösning i q? Ja, det är inte en ekvation då, men... Ja, det är det också. Vad är roten ur, frågar jag då? Ja. Vad är egenskapen hos det x? Det är att x i kvadrat är lika med 2. Vi har väl kunnat uttrycka ekvationen i det förra talsystemet. Så alla de här, men x plus 3 lika med 5, det är uttrycks, och x plus 5 lika med 3 uttrycks med enbart naturliga tal. Och ändå finns det inte en lösning till det. Samma sak här då, om jag skriver x i kvadrat är lika med 2. Det är uttryckt med bara heltal, vilket då specialfall är uttryckt med bara bråk. Men det finns inget bråk som löser den här ekvationen. Det är i och för sig inte trivialt heller att visa. Det kan ta det på en annan föreläsning. Det är inte huvudämnet idag, men... Tro mig, det finns inget bråk som uppfyller ekvationen. Och det betyder att vi måste på något sätt, om vi vill kunna räkna med andra radsekvationer, så måste vi gå ett till steg. Vi måste fortsätta den här expansionen även från bråk. Och det man normalt sett brukar gå till som nästa steg är reda tal. Och här har jag ingen jättebra mängdbeskrivning av den, för det är ganska komplicerat att beskriva vad reda tal är. Men ett sätt är att säga att okej, ta alla sådana här ekvationer och anta att de har en lösning och sen försöka räkna med det. Man kan också använda oändliga serier och säga gränsvärdet av en serie av rationella tal är ett reellt tal under vissa villkor, och dessa serier får man räkna med. Och det är inte huvudgrejen här, utan huvudgrejen är att vi måste alltså steg för steg utöka talsystemet, eller måste. Om vi vill lösa mer och mer avancerade ekvationer så behöver vi ändra vårt talsystem. Ja, jag bara skriver här då. Reella tal. Och det är en ganska intressant observation att det är lite svårt att skriva ner definitionen av reella tal här. Och det har också, hör ju också ihop med att det faktiskt är väldigt svårt att implementera reella tal. Bråk, heltal och så vidare, de är ingen konstig implementerad data. Men reella tal, de är inte så reella som man skulle tro. Real, alltså de är inte riktiga. Liksom. Det, pi kan vi approximera till miljontals decimaler, men exakt pi kan vi liksom inte få in i datorn. Okej, om man nu har den här ekvationen som kan lösas, och som du sa, man har en notation där också, vi brukar säga
att x är lika med rot nummer 2. Och då har man på något sätt hittat en ny symbol här som ska användas, som har vissa räkneregler som man måste lära sig. Och vi har hittat på att de där talen finns. Då kommer man ju ganska naturligt då till nästa steg. Man har något slags ekvation som ska lösas där kvadraten på talet ska bli minus 1. Och då fallerar ju även de reella talen. Och istället för att direkt fylla på en lösning här så tänkte jag att vi tittar på det här pappers andra sida. Vilket är, det här är alltså Adams Nexus, det är en, jag tror att det här är den boken som de, som i alla fall det har haft i analyskursen. Det var det för några år sedan, jag är inte säkert om det har ändrats. Det här är sid 991. Om det sen betyder att komplexa tal är trivialt som man bara behöver sätta ett appendix, eller om det betyder att det är riktigt avancerat, vi sätter det långt bort, det vet jag inte. Men jag tänkte nu försöka läsa den här texten lite grann som fan läser Bibeln, eller som en advokat som ska försvara någon försöker läsa, ja, alla regler som finns. Att verkligen se var sjutton står det egentligen. Och det första som står är att man vill liksom definiera komplexa tal. Men det första man säger är att vi definierar en symbol i, som man kallar för den imaginära enheten. Av det kan man i alla fall, bara från den enda meningen, sluta sig till att det är något värde här som man liksom, någon slags begrepp av symboler som vi vill bygga upp. Vi vet fortfarande inte hur man räknar med symboler, men i alla fall i är en sån symbol. Och då står det då den där regeln att i kvadrat ska vara lika med minus 1. Och man kan ju anta då att i kvadrat betyder att i gånger i ska vara lika med minus 1. Men nu har vi återigen ett litet problem typmässigt. För vi vet att det finns inget reellt tal som gånger sig självt är lika med minus 1. Så det måste vara ett tal som inte är reellt. Om vi har ett tal som inte är reellt, vi brukar kalla mängden av komplexa tal för C. Om vi nu säger att vi vet inte vad C är än, så vet vi i alla fall en sak. Det vi inte vet än ens då, är att vi vet inte vad multiplikation är. Strikt sett så vet vi hur man multiplicerar rationella tal, reella tal, naturliga tal och sådana saker. Men vi vet ingenting om multiplikation av komplexa tal än så länge. Så vi måste på något sätt ur texten försöka bena ut var sjutton de här olika operationerna, som multiplikation, addition och sådana saker betyder. Det vi vet än så länge är att det finns en mängd av imag units. Och vi vet att i är ett element i den mängden. Det kanske finns flera. Det kanske låter konstigt att tänka att det ska finnas flera imaginära enheter. Men om man kommer och pratar om de här kvaternioner, så finns det flera enheter. Så i det här fallet är det bara en, men det vet vi egentligen inte från den första meningen. Det står också att den är tänkt att vara lösningen på ekvationen i kvadrat lika med minus 1. Så att, och det står också väldigt tydligt där. Of course, I is not a real number. No real number has a negative square. Sen definieras i matematikbokstil definition 1, a complex number is. Och så står det då ett komplext tal är någonting på formen A plus B I eller A plus I B. Där A och B är reella tal. Så att vi har ju liksom, vi kan direkt se exempel om A till exempel är 3 plus 2 I, det är ett komplext tal. 7 plus I 2 är ett annat komplext tal. Men däremot från det som står i definitionen att det här är de två möjliga formerna på komplexa tal, så kan vi inte sluta oss till att 2i plus 3 skulle vara ett komplext tal.
Så det står inget om det. Det står att det finns två former syntaktiskt. A plus BI och A plus IB. Nu pådrar jag det här förstås. Men orsaken jag gör är att om man försöker gå in i en standard och försöka formalisera någonting, så då behöver man vara ganska petig. Och sen så måste man försöka hitta vad är man får göra och inte får göra. Och det som är huvudproblemet med definitionen så här långt är att man kan tro av en sån här definition, särskilt när det står att den är på formen si eller formen så, att man har räknat upp alla tillåtna former. Och man kan alltså tro att till exempel multiplikation, för BI eller IB, det brukar ju vara multiplikation i matten, att det är olika värden om man sätter i ett före eller efter B. Och det är inte självklart att det är samma värde, eftersom i till exempel textsträngar, om man sätter i före B eller B före I, så blir det ju liksom olika textsträngar i slutändan. Så det finns liksom ingen i en mängd som vi ännu inte vet någonting om komplexa tal, så det är inte självklart om man vill ha det. Sen ger jag några exempel. Lite fler exempel. Det måste vara skrivet här. Fast, sju, den här exemplet är lite intressant. 7 halva minus 3 halva i. Det är som ett exempel. Vad är problemet med det här exemplet givet definitionen? Ja. Minustecken. Precis, det finns inga minustecken i den där definitionen. Det är inte på den formen. Det är inte på den formen. Det här kan ju omöjligtvis vara ett komplext tal. Fast vi vill nog att det ska vara ett komplext tal. Så då, det betyder att det finns mer information som inte ingår i den definitionen. Och antagligen så menar de då att det här är 7 halva plus minus 3 halva. Men då får man liksom vara lite noga och försöka tänka sig att de menar ju inte egentligen att det måste finnas ett plustecken just här. Utan de menar någonting mer. Just det, sen skriver de också exemplet i pi. Det finns överhuvudtaget inget plustecken. Men vi kan ju tänka oss att i pi, det som står, det står redan i texten då, att de menar med i pi 0 plus i pi. Alltså det har den här formen, en nolla först, ett plustecken och sen ett i och sen ett pi då, som är stoppet för ett rejält tal. Och som det sista exemplet, då står det här, minus 3 ska tolkas som minus 3 plus, då är det 0 i, ja, 0. Så i alla fall, genom att se de här exemplen så får man lite mer hum om vad de menar. Men det är fortfarande oklart ifall i pi och pi i är samma sak. Eller om additionen går på tavlan. Och jag tror att det är ungefär här som det är vettigt att försöka implementera istället. Så... jag har en liten fil. Först och främst, när jag skriver reella tal här, så kommer jag, för att inte reella tal finns i här, så kommer jag skriva real lika med double, så att det står real i typ signaturerna. Jag vill definiera en datatyp för komplexa tal. Och det jag vet ungefär hittills är att jag säger komplex version A. Ja. Oh, sätta på projektorn blir det lättare. Det blir mycket lättare då. Särskilt om vi vill se. Sorry. Filmen vaknar också. It's getting there. Okej, okay, så det här är en fil med ändelsen LHS för Literate Haskell. Så allt som är utanför begin code, end code är kommentarer. Så det är bara mellan den här till exempel begin code och end code som det finns Haskell-kod, och allt det andra är kommentartext. Datatypsdeklarationen här är tänkt att
i det här läget att modellera de här två olika fallen vi hade. För vi pratade om syntax och semantik. Det verkar som att vi har ett ganska konkret exempel här med att vi har två olika syntaxer. Det är två olika fall i en syntaxträd. Så då kan vi säga att det här är antingen komplex A1 som tar ett reellt tal, och en imag unit. Eller så har man det andra fallet, CA2, som tar ett reellt tal. Och sen var det IB, så en imag unit och ett reellt tal. Så då försöker jag liksom, eftersom plustecken är samma båda fallen, så bryr jag mig inte om att koda överhuvudtaget. Jag bara säger att antingen är det på formen A, ett B och ett I, eller A och ett I och ett B. Nu är frågan då, vad är sjutton är imag unit? Imag unit. Så det är en datatyp av imaginära enheter. Så här så långt så vet vi att det finns i den. Syntax för Haskell säger att vi kan inte ha en datatyp konstruerad med liten bokstav. Så jag får kalla den för stora i här. Men jag kan säga i av typen imag unit är lika med i. Så kan vi använda det som lilla i sen. Bara se att den inte klagar någonting än så länge. Nej, inga klagomål. Så nu har jag kodat upp den här datatypen som kanske inte är världens bästa representation av reella tal. Men i alla fall den visar de två olika fallen som syntaxen enligt definitionen på den här komplexa appendixet säger. Och då är det frågan, vad vill vi kunna göra med sådana här värden? Ja, en sak som rent pragmatiskt sett man alltid brukar vilja göra, det är att kunna visa värdena, alltså show. Så vi vill gärna ha en instans show CA where, och så säger vi show lika med show CA. Så vad är show? Jo, det är en funktion CA som tar en CA till ett string. Och innan vi fyller i den så kan vi väl säga undefined här. Bara se att den typcheckar som den ska. Så här, orsaken när jag skriver de här sakerna är att jag vill uppmuntra er att varje gång ni gör en data eller en instansdeklaration i Haskell så skriver ni bara ett namn här. Inte en implementation, utan bara ett namn. Och orsaken är två saker. Den ena är att det blir ganska tradigt om det är en lång definition att ha den indenterad här. Och det andra är att ni blir tvungen, ni har för möjlighet att skriva typen på den och en återanvändbar funktion på toppnivå som ni sen kan använda för att testa om den verkligen gör rätt utan att behöva trassla in det i typklasser och sånt. I alla fall, den här kommer behöva fyllas i. Och vi kan ju börja med de två fallen vi har. Vi har CA1 eller CA2. CA1 av säg X, Y, I. E säger vi. För att inte förvirra det med det här värdet I där uppe. Och så har vi CA2 av X, E, Y. Har ni ett förslag på hur vi ska skriva ut de här? Om man vill ha en konkret syntax för dem. Ja, vi har ju de här formerna, så det vore bra om de skrivs ut någonting i den stilen. Någon som vill föreslå något? Ja. Show X och sen ett plus och sen show Y. Och sen, just det, och sen show E, till exempel. Och då måste vi då, nu är det så att det här är en imag unit, så att om vi vill vara lite tydligare kan vi säga show imag unit E, och så inser vi att den funktionen har vi inte definierat än. Och den kommer inte bli så jättekomplicerad heller, men det är bra att vara tydlig. Så den här tar en imaginär enhet och producerar en string
Och det enda fallet den har här uppe är i. Och i så fall så ska den skriva i. Vi kan faktiskt testa det här redan. Overloaded strings. Nej, då är det någonting som är fel. Just det. Det saknas ett plus plus här för att klistra upp de här två strängarna. Om jag nu vill testa den här funktionen måste jag ha något testvärde också. Säg komplexa tal 1, vilket är CA1. Hade vi något exempel på CA1 där? 3 plus 2i. 3, 2i. Och C2. 7i. Ups, C2. 7i, 2. Okej, nu kan vi testa att göra show C1 och vi kan testa att göra show C2. Ja, den ena har vi implementerat, den andra har vi inte implementerat än. Sen kan man ju ha önskemål om hur vackert detta showande är, och det är inte det som är det viktiga här, utan strukturen. Jag kommer att göra någonting väldigt snarlikt här, fast flytta ordning lite grann. Och då ska vi kunna göra läsa in den och ska göra show C2. Nu har vi i alla fall någonting som är ungefär det som frågas efter. Så i det här laget så har vi implementerat, vi har lärt oss någonting om datatypdeklarationer, någonting om implementera olika syntaktiska träd, i det här fallet två väldigt enkla syntaktiska träd, och gett några ett exempel på en show-funktion. Vi kan också ge en, om vi vill vara kompletta här, kan vi säga show imag. Oops. Wow. Jag vet inte vad jag tryckte på, men alla mina bilder är rakt upp. Ja. Faktum är att de här kan också, de är ganska likna varandra. Så nu betyder det också att om jag vill säga show i, så får jag i, och show C2, så blir de där. Okej. Nu är det så att om man tar och går vidare och försöker se vad som står, så säger de att we will normally use A plus BI unless B is a complicated expression, in which case we use A plus IB. Either form is acceptable. Det är det som står i parentesen, tre rader under den definition 1. Och då börjar man ju undra lite grann med denna ordning. Först har de definierat att de här två är alla de tillåtna sätten att skriva komplexa tal. Så säger de explicit att ja, båda formerna är tillåtna. Ja. Fine, de har redan definierat det innan. Och där någonstans så måste man läsa in då att det är inte bara att de är acceptabla, de betyder samma sak. För annars vore det väldigt konstigt att säga att de var båda två acceptabla. Så jag säger inte att den här mattetexten skriver det på ett bra sätt. Men någonstans ungefär här måste man komma fram till att det står någonting, eller det saknas någonting i texten i beskrivningen av de här komplexitalen. Och det faktum att either form is acceptable, det betyder det typ att du kan skriva det på ena sättet eller andra sättet om du vill. Det är helt okej. Okay. Och skulle man kunna skriva vilket sätt man ville utan att, och fast de ändå betyder olika saker semantiskt sett, då skulle det orsaka mycket problem i beräkningen. Om man går ner en liten bit, typ 5-6 rader till, så står det note that W equals Z if and only if. Så där äntligen kommer de ner till en definition av likhet. De säger så här, att om Z är lika med, det är samma A plus BI, och W är lika med X plus BI, så är, nu skriver jag lite Haskell-stil här, Z är lika med W om A är lika med X och B är lika med Y. Och så det här är en definition av infixoperatorn lika med mellan två komplexa tal.
fast det är lite blandning mellan matte och maskulfon. Så här egentligen säger de, i alla fall i det här formatet, att det är verkligen, det finns ingen mer information i den komplexa talen än de här två koefficienterna A och B. Så det är ett komplext tal är verkligen ett par av reellt tal. Så den enda informationen vi behöver för att beskriva ett komplext tal är ett par av imaginära tal, av reella tal. Och det är ungefär som vi hade nämnt här. Man kan representera tal med tecken som två tal utan tecken. Vi kan representera tal som bråk med hjälp av två tal som heltal. Och vi kan representera ett komplext tal med hjälp av två tal som båda är reella tal. Så att efter att ha gjort det här jobbet så kommer man fram till då att aha, okej, vi vill inte ha den här datatypen egentligen. Vi vill ha datatypen CB som kladdar ihop de här två fallen till ett. Oj, CB börjar det min heta. Alltså ett komplext tal är egentligen bara två reella tal. Det enda vi behöver lagra för att hålla reda på värdet på ett komplext tal är de här två reella talen. Och jag kommer inte implementera show CB här, men det är också enkelt. Nu har jag inte lagrat den imaginära enheten eftersom vi också någonstans här börjar säga att det finns nog bara en imaginär enhet och då behöver vi inte lagra den överhuvudtaget. Vi kan bara komma ihåg att det här betyder det andra reella talet betyder imaginärdelen och det första talet, jag kan skriva som ett tal realdel imaginärdel. Det som man däremot inte har någonting av än, vi kan ha exempel här också då, Z och W. Z är CB 2 3 till exempel och W är CB 2 7. Det vi inte har än så länge är några som helst räkneregler. Ja? Skulle du säga att det där är syntax eller semantik? Ja, det är en bra fråga. Det är, jag skulle säga att det här är nu abstrakt syntax för för reella tal som efter man har kommit fram till att de där två formerna egentligen är samma. Så att vi behöver bara lagra ett A och ett B. Det är det enda vi behöver. Men det är ju inte ett syntaxträd. Så att det här är bara för, ska säga, löven i trädet som vi hade på förra föreläsningen när vi pratade om plus och plus och plus och sen längst ner fanns det variabler eller konstanter. Så att ett löv där skulle vara ett par av reella tal. Men operatorerna, plus eller gånger eller minus och sånt, har vi inte representerat än så länge. Så det här är egentligen abstrakt syntax för komplexa tal, men inte abstrakt syntax för uttryck som kan utvärderas till ett komplext tal. Och det kommer vi att prata om efter paus, men jag vill bara först notera att de här värdena som jag har, om jag har Z och försöker skriva Z plus W eller något liknande, så kommer den att klaga. Den säger då, oj, fel fönster, det saknas en instans num CB. Så att om vi nu säger det som behöver implementeras så småningom är en sån här instans where, och så nu får jag väl säga kommentar punkt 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 eftersom det börjar bli dags för rast. Men om vi kan göra en sak väldigt lätt, det vill säga att om vi gör en sån här instans och definierar plus som undefined. Är vi faktiskt, vi hinner inte nu på gånger som undefined. Någonting i den här stilen. Då har vi, nu varnar den att vi inte har definierat alla värden här. Men då kan vi skriva saker som Z plus W. Den kommer att kunna typchecka det. Den kommer inte kunna beräkna det. För att, så vi har liksom en typ för Z. Vi har en typ för Z plus W. Och allt. Så att den är liksom förberedd för att kunna räkna med dem. Men däremot så saknas själva implementationen av det. Och det behöver vi titta på efter paus.